här har vi nu plockat fram Gröna Lund ur skåpen. Så här ser Gröna Lund ur skåpen ut hemma hos oss. Här har vi kompassgaller hängt över en stol. Vi har godiskaramellsnöret. Vi har muffinsformen. Vi har en liten sån där fläta som jag har de här roligaste. Och sen har jag hittat en tom mjölkkartong som jag har lagt lite godis i också. Över, under. Man får liksom använda hjärnan lite grann. Hela kroppen och väldigt mycket knoppen. För att kunna, där hänger en fläta full med godis också. För att komma åt det här helt enkelt. För det finns massa roliga saker att upptäcka och att äta. Och jag tror att huvudpersonerna är så taggade. Så vi säger, varsågoda! Agnes, kom. Du får också vara med. Kom, kom. Jaha. Agnes gick på flätan där, ska vi se. Hon är lite rädd eller har respekt för kompostgaller. Så hon kommer nog inte klättra upp på det, det tror jag inte. Men... Aslan gick till muffinsformen, han valde den enkla vägen, börjar där. Mm. Ska vi se. Har han hittat någonting mer här? Ja, nu hittar han godisnöret. Okej. Okay. Ja, jag låter bilden att tala för sig själv. Jag låter kameran gå en liten stund så får vi se hur länge jag håller på. För det här kommer att ta en stund. Jag kanske inte kan filma hela sessionen heller, men vi får se. Hon är rätt clever den där lilla damen. Hon lyckas trassla ut ena ändan av den långa korven där. Och så får hon stå på för att komma åt. Smart. Man får ju göra det här i, på ett sätt som gör att det är hyfsat säkert. Så att inte hunden kan bli skadad. Visst, de kan sätta i halsen och de kan... råka göra saker som skrämmer dem när det gäller att orsaka egna ljud och så vidare. Men jag försöker tänka säkerhet och jag försöker tänka utifrån individ. Så att ja, det ska finnas någonting som passar båda hundarna så att säga. Som ni ser, salladen ratar hon. Att välja bort, det är också en aktivitet. Det behöver inte bara vara sånt som hundarna tycker om. Man kan välja någonting som i det här fallet, jag visste att hon inte vill ha sallad. Hon tycker inte om sallad. Men då låter jag henne välja bort det. Då har hon haft ett val där. Smart. Som ni ser, Agnes är lite mer systematisk av sig. Medan Aslan är lite mer hallabaloo. Fast han håller på med den här länge nu. Den är lite klurig så den kommer inte att gå att lösa på en gång. Så. Men ni ser att han får både använda kropp och knopp för att försöka komma åt den. Och det är det som jag vill. Jag vill att det ska både vara en mental och en fysisk aktivering. Någonting som är bra för balans och koordination.
Och sen att någon form av problemlösning finns med i det hela. Ska vi se om man fiskar ut den där. Eller om man flyttar på stolen, det kan man ju också göra. Nej, ja. Ja, Aslan hittat lite av den långa flätan som Agnes började med. Hon har inte städat klart den. Det finns antagligen lite grejer kvar där. Nu tar sig Agnes an en av de här strumporna. Eller rättare sagt, de här toapappersrullarna som är klädda med strumpor. Som ni ser så är det inte så lätt att fixa det problemet. Det kräver lite tid och lite klureri innan. Intressant också att se vad de väljer och vilka de jobbar med, så att säga. Som ni ser, den här gröna saken som Aslan håller på med nu, den ger inte speciellt mycket utdelning. Han kommer inte åt så mycket godis åt den. Men han finner den oemotståndlig. Och det är också någonting som är roligt att se. Vad går hundarna igång på? Det finns ju fortfarande kvar saker som de inte hunnit upptäcka. Ah, titta där, ja. Ja, den var lite rolig. Nu håller Aslan på att flå ett byte här nu. Han har tagit en toapappersrulle som han finstrimlar för att komma åt innehållet. Det är ett naturligt beteende att jaga rätt på ett byte, fälla bytet och sen flå det för att komma åt innehållet, maten. Så det är många naturliga beteenden som hunden får utlopp för när vi plockar fram gröna lundurskapen. Normalt sett så är Aslan väldigt förtjust i sallad, men nu finns det annat godis med i bilden och då har salladen ett lägre värde än normalt. Det här är också en kunskap som är bra att tänka på när man ska gå på kurs till exempel. Om man ska jobba med svåra saker eller vara i en svår miljö, då krävs det väldigt mycket högre värde på godiset. Då går det inte att komma med full godis, då måste man plocka fram fin godiset. Nu ska vi se om Agnes kommer att flå
sitt byte som hon har hittat. Då kommer hon att riva ut massa papper ur den där bollen för att kunna komma åt godiskulorna som ligger inne. För att kunna flå den där så måste hon hålla emot med tassarna och dra samtidigt. Nu rök gurkan. Ibland måste man ta en enkel liten inkärsning också, sa Astran. Så nu har han ätit upp gurkan. Finns lite, jag ser lite gurka kvar där. Det tar de nästa gång. Ska vi se om Astran hittar några nya saker här och roa sig med. Ja, hon går tillbaka till den där. Att inte styra leken som människa är någonting som är ganska bra att försöka träna på. För om vi hela tiden skulle styra leken, då skulle vi inte få reda på lika mycket om våra individer. Nu ska jag bara ta och ställa undan det här gallret så att inte det ramlar på honom. Det här är ju en perfekt aktivering en sån här dag där mina hundar är inte så förtjust att gå ut i sån här absolut skitväder som vi har ute just nu. Men de behöver ju ändå få stimulans, de behöver få utlopp för lite energi och lite rörelse både i kropp och själ. Så att det här är fantastiskt bra. De kommer att sova så gott sen efter det här. Naturligtvis kommer de att bli rastade och så, det blir de ju. Men de behöver inte bara förlita sig på den typen av aktivering idag, utan jag hjälper dem att bevara sans och balans genom den här typen av aktivering. Åh, kul, nu har Anders hittat. Sen är där får man jobba lite grann för att liksom, den far ju iväg när man slickar på den. Så det gäller till att man hittar på något bra sätt där.
hade väl lite grävbeteende från Aslans sida. Han grävde på mattan där också. Där fick han en bra snilleblixt. Jag flyttar den till mattan och lägger mig att hålla reda på den där. För då får jag hjälp med att hålla i den eller att den får inte iväg så mycket. Så där var faktiskt en tanke bakom det där. Ganska synbar tanke. Sen försöker han skaka ur dem genom att köra runt med dem och spela rally med dem också. Och Aslan håller, eller Agnes håller på och flår den där. Ja, du är duktig tjejen, ja. Jag pratar om dig. Hon håller på och flår den där pappersbollen där. För att komma åt. Mm. Att använda olika texturer, alltså tyg, metall, plast, prassligt och inte prassligt och rassligt och inte rassligt och så vidare. Det är också någonting som jag medvetet gör för att öka upplevelsen. Som ni märker så är både tajer som mina här då, de använder tassarna rätt mycket när de håller på med de här problemlösningarna. Och det är ju en grythund så att de är ju designade för att jobba mycket med tassar och gräva och så. Jag försöker se till att hålla emot den lite grann. Jag styr inte leken, men jag ser till att det är fortfarande en säker lek. Och nu håller batteriet på att ta slut. Ja. Jag filmar så länge jag har batteriet, så när det dör så dör jag. Agnes är ju rätt gammal nu. Hon är 14 år och 3 månader. Så hon är inte så mycket för att klättra och hoppa. Men jag tycker hon klarar sig väldigt bra. Hon känns inte speciellt gammal än så länge. Även om hon ser ut som ett litet vitt skogstroll.
Ja, Aslan börjar flå den där, slita ut pappret. Att jobba lite för maten, det gör hunden ganska bekväm med vardagen. De mår bra av det. Det här är ju ett fullvärdigt mål för dem faktiskt, det de får i sig nu. Men till skillnad då från när de äter maten, om jag bara hade lagt det i en vanlig matskål, då hade det kanske tagit två sekunder, nej men lite mer kanske. Det kanske hade tagit någon minut att äta upp det. Men nu har de faktiskt varit på i nästan 22 minuter. Och det är inte färdigt än. Jag tycker du är cool. Du är verkligen cool, Agnes. Det här stärker ju självförtroendet hos hunden också. Den får ju faktiskt belöning för sitt eget agerande. Och ju mer godis den får i sig, desto mer har den ju försökt och blivit belönad för sina försök. Självförtroende för hunden. Gott med mjukost, Agnes. Ja, gott.